Ja, och då sa jag till henne, du ska inte hålla på och röka, det är dåligt, ja, för lungorna, va? Ja, det vet ju alla, eller hur? Ja, fy fan, tänk att vara så beroende. Ja, det är helt jävla sjukt alltså. Du har napp för fan! Dra upp han! Driver på! Fy fan! Fy fan, tänk så är det! Ja, blå fulligt. Det är jävla, eller regnbåg. Tänk på mig. Eagle! Åh, fy fan! Extra stark! Vad fan? Siberia? Hur mår du, Deagle? Deagle? Blev det en regnbåg, eller? En tobaksvara. Det är nog något man kan äta. Kan vara skadligt för hälsa, Smigel. Titta. En dosa av något slag. Den har vi aldrig smakat förut. Stoppa den under läppen. Vadå? Kom igen. Nej, jag vet fan. Annars hör jag det gärna. Det ska jag nog inte ha i munnen. Kom igen. Nej, vet igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen nu, din... Släpp dig och sen din långa hår. Nej, Du, lille man, var du hittat till roboten? Aj, det bror, det är gammal recept i Jangrok. Riktig djur. Han säger att han hittat något i en robot. Ett drinkrecept översatt från gammal skånska. Ja, precis. Exakt det vi behöver. Du, Babbo, kan du få roboten översatt?